Ja, det där var ju riktigt häftiga, tajta grejer. Bra musik tycker jag. Kom fram du trummisjävel. Jag tänkte fråga till att börja med så... Ni heter ju Refused och har gjort ända sedan starten, men... Bandmedlemmarna, vissa byts ut hela tiden. Kan du... Har du någon kommentar till det? Vi har ju lite problem, attitydproblem. Och så, det mest är det musikaliska meningsskiljaktigheter som gör att... Så de här nya som har kommit nu, är de bättre än något annat eller? Han ljuger för han spelar inte ens egentligen bas. Utan han är ju gitarrist. Så att, men han står där med basen för vi tänkte att det skulle se coolt ut. Men vad är egentligen orsaken? Är det... Jag har ingenting med mat att göra, nej. Jag hörde att någon drack mjölk. Ja. Och sen att någon, eventuellt någon hade kollat på tjejer också. Ja. Då, men... Och så var det en som inte muntligt kunde recitera det monumentala mästerverket A Cry from the Crypt med Candlemas, så han åkte ut på en gång. Vad är det för något? A Candlemas-låt. Okej. Okay. Jag kanske ska berätta att Refused alltså är vegetarianer som ni inte känner till och har figurerat vid ett tillfälle i pressen med ett knippe selleri. Och det gick tydligen lika bra med selleri. Vad hände? Berätta. Tycker man om såna där saker när det händer sånt i media, att man skriver sånt? Ja, nej, jag vet inte. Vi är ju lite så väl punk och såna där puttenuttiga grejer tycker vi. Men de blåser ju hela tiden media på såna där sätt. De säger, nej men vi ska få det framstå coola och hårda. Så sen lägger de in såna här grejer. Hur säger man upp en sån här grej när man har blivit förnedrad som ni blev med selleri i hand? Ja, vi har skrivit en text om det nu alltså, som handlar om media och hur de lurar folk hela tiden. Alltså. Mm. Men finns det någon, vilken tidning kan man framför som riktigt häftig då? Finns det någon tidning som... En tidning som är riktigt häftig, ja. Det finns en massa... Finns det balla tidningar? Ja, det finns jävla massa balla tidningar. Det finns en som heter Pajamag som är jävligt ball. Mm. Men mycket punk-fanzines alltså som man ska kolla upp. Om man men det är inte svenska tidningar? Jo. Svenska tidningar. Ja, men det är lokala... Ja, som killar bara sitter och sätter upp för sig själv utan hjälp från enorma företag och massa pengar. Det är sådana tider man måste betala för att vara med. Nej. Just ni har ett skivbolag som heter Desperate Fight Records, men ni ligger själva inte på det. Hur kommer det sig? Det är du som har det. För att Refused är för tuffa för det, eller något sånt. Mm-hmm. Vi fanns innan. Vi fanns före vi bildade Desperate Fight, så då var det som att vi låg kvar där vi låg och så. Mm. Vad är det? Men det skivbolaget har bara den här sortens musik. Riktigt hårda killar, ja. Mm. Och tjejer. Sen vet jag att ni har varit ute och rest i Europa och kört en lång turné. Och det var något annat band, blir det bättre? Vad var det för band? Det var något riktigt hårdrockband ni körde med, heavy metal va? Ja, Snapcase från USA. Det förra Saxon-bassisten. Är det så? Ja, som startade nytt band tillsammans med, du vet, Hawkwind. Med Hawkwind. Var det Hawkwind? Flöjtisten, saxonbasisten och så Hawking-killen och så några nya snubbar som är helt nya på scenen. Mm. Och vi åkte före dem, det var jävligt coolt liksom. Vad roligt. Tyskland och... Hur gamla, de är lite äldre då, så de kan lära er lite. Vad fick ni veta då? Massa hemligheter om Biff och sånt där fick man ju veta. Liksom, Han sångade i saxon. Ja, insider-grejer. Mm. Biff känner vi alla till, det var han som frågade where were you in 79 och were you wearing denim, wearing leather. Vad händer nu framöver? Ni ska in i studion och göra en skiva här nu, när som helst. Vi ska in i studion och göra en skiva när som helst. Mm. Och den kommer ni få höra alldeles strax. Det här är riktigt tuffa killar tycker jag. Bra musik, bra attityd när de intervjuar, eller vad säger du? Va? Vad jag tycker om den här? Dolly såklart, Dolly. Skrika, gapa, hoppa och slå på gitarr. Spela på dem. Instrumenten gav människan att spela, inte slå sönder och döda dem. Det är ingen bra den Dolly. Okej, de kanske vill säga att de vill ha ordning och de vill ha något väl, men det är ingen taktik i det där Dolly. Åh, vad Dolly. With perfection, Scott, constant remember, the balance that pulls you put me through. It never made the pain to you. Week one, shall continuous week one. When it hurts, it will be last time. Down thoughts make it harder to fly. The pornographic dream is a lie. Set for me.
Ska ni ha Refused, det gjorde ni jättebra tycker jag. Bra? Du tycker att den var bra? Det är inte din jobb att säga att det var. De ska vara glada att de får vara med i en tv-program här. De ska vara glada. Du ska vara glad, du med gitarren, trumma, allt upp, spalla hem. Skynda hem till mamma, pappa, käka köttbulle. Då, det är inte din jobb att säga att det var bra. De ska vara glada att de får vara med. Tror du doktor Alman är glad? Han är glad över att få komma hit också säkert. Han är inte Tack glad. Tack för att ni tittade.